Då välkomnar vi alla tittare och Christer Ritterhultkrantz och Henrik Koma Johansson till dagens presskonferens. Vi kommer ha ett upplägg som följer att ställs lite frågor, ni svarar och så kommer det kunna ställas frågor under tiden på livesändningen. Först och främst tack för att ni tar er tiden och kommer hit till den här presskonferensen. Tack, självklart. Sen första frågan som vi har fått ställd till oss är: hur kommer det sig att valet i slutspelet nu faller på Lindesberg? Ett antal orsaker egentligen. Vi hade ju Lindesberg och Sollentuna att välja på. Vi har ju spelat förstås dubbelmöten mot båda lagen. Har väl egentligen haft, tycker vi, lite bättre koll på Lindesberg av de två lagen. Sen är det ju också det naturliga valet. Vi vann serien och vi väljer 8. Känns rimligt, tycker vi. Och sen så inte så jättestor påverkan, men ändå lite grann, är ju resvägen till Lindesberg som gör att vi faktiskt inte behöver krångla oss igenom Stockholm. Som kan vara lättare än man ska planera resa till match och uppladdning och sådana saker. Så det är väl egentligen de grejerna som spelar in i valet där. Ja, valet faller då på Lindesberg. Vad har då Lindesberg för styrkor och svagheter som ni kommer att vara aktsamma för och få ta vara på för att kunna vinna de här kvartsfinalmatcherna? Men Lindesberg har ju haft en liten svängsäsong där de har bland annat bytt ut delar av sitt lag. De har skickat iväg några proffs och fått lite nya. Men deras styrkigheter är ju naturligtvis deras proffsspelare som vi måste se upp med. Och en styrka till är ju att de slår ju totalt underläge. De kommer ju kunna spela på inspiration och bara tycka att det är kul att spela liksom. Nu när de äntligen har tagit sig till slutspel så där får vi väl se upp lite grann. Svagheter är väl samtidigt att de kanske inte har spelat ihop laget fullt ut liksom, och riktigt hitta varandras roller liksom, på plan, och de kanske inte har liksom, den attackstyrkan som krävs för att gå vinnande ur en kvartsfinalserie. Ni har precis avklarat sista matchen i grundserien. Det avslutades med en 3-0-vinst mot Gislaved. Och nu är det lite mer än en vecka till första slutspelsmatchen. Hur ser uppladdningen ut inom laget då? I och med att vi kommer spela på lördag så har vi egentligen i stort en vanlig träningsvecka. Vi har ju en veckorytm som vi följer på veckan, och vi har oftast lördagsmatcher. Så på det sättet passar det ganska bra att vi kan följa det upplägget vi har. Sen kommer vi förstås, när vi går in i slutspelet, att kanske lätta upp lite grann på intensiteten i vissa moment i träningarna. Det kommer vara tätare matcher från och med den första kvartsfinalen, så att vi behöver kanske ändra det upplägget. Men just fram till första kvartsfinalen så handlar det om att fokusera på uppgiften, på det som är viktigt, att vi tar det på allvar. Vi tränar bra hela veckan med den träningsmängden och träningsrytmen vi har. Och se till så att vi är redo, mentalt och fysiskt. Om vi leker med tanken att vi tar oss vidare från en kvartsfinal, då är ju den eventuella semifinalen framför oss. Både Lund och Ängelholm blir ju de som gör upp om den andra semifinalsplatsen som möter vinnaren mellan Lindesberg och Linköping. Både Lund och Ängelholm har varit ganska tuffa drabbningar under tidigare säsong nu. Hur ser vi på ett eventuellt semifinalspel? Ja, först och främst att vi ska ta oss dit och sen få möta antingen Lund eller Ängelholm. Det är ju, oavsett vilket lag man får, så det kommer att bli en jättetuff semifinalserie. Alltså. 2 riktigt bra lag, och med Lund som har en jättemedvind nu. Ja, det är en helt öppen semifinalserie, men det kanske att det skulle luta lite grann åt Lund med tanke på hur de har gått här på slutet. Men 2 kompetenta lag. Bra spelare på alla positioner, så att det kommer att bli en supertuff semifinalserie om vi tar oss dit. Definitivt, oavsett vilken av dem vi får. Under januari så spelades Grand Prix uppe i Uppsala.
Linköping var där och tog bronset. Hur ser erfarenheterna ut efter det? Vad tar ni med er inför det här slutspelet? Ett par saker som jag tror är viktigt att ta med därifrån, det är att vi kom till GP lite som favoriter på grund av den höstsäsongen vi hade gjort och också den truppen vi har som är en bra trupp, komplett trupp. Och det favoritskapet är lite nytt för några av våra spelare. Det är inte alla som har den erfarenheten att spela i den kontexten, den miljön med allting som händer runt omkring. Vi förväntar oss lite grann samma upplägg om vi tar oss vidare från en kvartsfinal, att det börjar hetta till lite. Och då gäller det framförallt att klara den pressen som spelarna skapar på sig själva. Vi försöker väl från coachhåll och tona ner det där lite grann och se det som en dag på jobbet. Men vi förstår ju också att det är många av tjejerna i laget som vill mycket. Så ju längre vi går så kommer ju pressen att öka. Så det måste vi lära oss att hantera. Och även förväntningarna utifrån då. Som också blir någonting som alla inte är vana vid. Så framförallt det, och sen på plan gäller det att kunna så att säga, vara bekväm i den tuffa situationen. Vara bekväm i att kunna leverera när man ställs mot ett riktigt bra lag som Henke sa här, som vi kommer göra i semifinalen. Oavsett vad det blir. Så det måste man trivas med. Och som spelare kunna stå upp och kliva fram. Ni har ju även spelat slutspel de senaste säsongerna. Och, lite blandade resultat även där. Vilka erfarenheter tar ni med er från tidigare slutspelsår inför det här slutspelet? Men främst att vi måste ju lita på vårt grundspel, spelet som vi haft under hela säsongen. Vi ser ju liksom i tabellen liksom att det har räckt ganska långt. Men sen är det ju liksom, vi vet ju att inför ett slutspel så blir ju allting lite svårare. Så att det är klart, vi behöver kliva upp lite grann på stegen för att lyckas bra i det här slutspelet. Men främst liksom grundgrejen att vi måste lita på vårt spel som har haft under hela säsongen. Vi ska liksom inte bara ändra på allt för mycket. Liksom. Det vi kan ta med oss. Vi antar att slutmålet ändå är finalspel. Och vad kommer då ni som lag behöva göra för att komma dit förutom att vinna matcher då? Finns det några nycklar i Linköping som kommer behöva klicka för att gå hela vägen? Alltså, men en sak är att vi behöver ha flera spelare som levererar samtidigt. Det är liksom absolut det för att ta oss hela vägen. Så att det är ju en grej. Ja. Jag skulle också säga att tålamod är en viktig sak. Vi ska nog tänka oss att en semifinalserie mycket väl kan gå till 5 matcher. Och det måste vi liksom vara förberedda för mentalt. Vi måste träna rätt, vi måste ladda energi på rätt sätt också. Och sen så skulle jag vilja komma tillbaka till att igen, vi måste trivas i den situationen. Det ska vara en positiv press vi känner. Ni pratade tidigare om att under semifinalspel och kvartsfinalspel kommer det kunna vara tuffa matcher. Och det är många spelare som behöver leverera. Hur ser ni på belastning på spelare då? Ni ser att många behöver leverera samtidigt. Och ni tänker att träningsnivån är en viktig faktor. Hur kommer ni göra för att alla ska hålla hela slutspelet och kunna prestera på topp? Jag tycker Andrew har en rätt bra koll på våra spelare liksom, och hur de står rent fysiskt. Liksom. Han förbereder träningarna väldigt noggrant liksom, ut efter spelarnas status. Så att, jag tror att han kommer att göra ett stort jobb även här i slutspelet så att vi håller oss fräscha och hela utifrån förslitningsskador. Så han kan ju allting hända med en stukad fot eller ett finger som går. Eller något där. Det går ju inte att förutse, men just den andra delen har Struggs i åtanke hela tiden när han planerar träningar och så att får väl hoppas att det går vägen där. Då tackar vi för den här presskonferensen och önskar er ett stort lycka till i slutspelet. Tack.